vi här då? Vi gör ju det. Och fint väder är det. Det kommer att vara fler dagar med fint väder. Framförallt söndagen den 14 augusti. Då lovar vi att det kommer att bli fint väder. För då så jag med mitt band, vår 5C på scenen. Och likaså Micke Stolt med sitt band. Ja. Micke Stolt band. Vad kan gå fel? Bra väder, välfylld bar. Bara varma känslor. Det finns kärlek i luften. Det gör det sannoliken och vi ser faktiskt fram jävligt mycket till det här gigget. Vad har du att säga? Nej, jag tycker det ska bli jävligt kul bara alltihopa. Och jag kommer ju med i stort samma band som sist. Minus Micke Syd är inte med. Men annars, det blir ju jättebra trumslagare ändå. Det vet ni. Och sen så är det Jonas Isaksson, Rufsett Jonas på gitarr och min kära bror på gitarr. Nej, men ni fattar, det kommer bli skitbra. Och sen är det ju så här också, nu kom det här upp bara. Ja. Alltså, du är där. Ja. Jag är där. Och sen så är min bror där. Vi ska inte gå händelserna i förväg, men det skulle kunna hända någonting som är oväntat. Precis. Och om man vill uppleva detta, då är det Parksnäckan som gäller söndagen den 14 augusti. 14 augusti. Sen var det, hörde jag någon som sa sommaren. Ja, kan det stämma? Både vädermässigt och musikaliskt.